när vargen höll på att göra det djupt i sitt äldre. Nu ska vi se. Och sådär. Innan vargen blev vän med Bamsen var han riktigt elak. Han fick till och med ett diplom där det stod att han var världsmästare i elakhet. Nu är det länge sedan vargen gjorde något elak. Men diplomet har han fortfarande kvar hemma på väggen. Så fint det blir! Inget går upp mot att få det lite rent och städat så här till jul. När jag har sopat färdigt ska jag börja pynta min granbil. Hej vargen! God jul! Eller hej Bamse! God jul! Vad var det där? Det här är en adventsljusstake som jag har köpt till farmor. Hennes gamla gick sönder så jag erbjöd mig att skaffa en ny. Den kommer nog passa väldigt bra hemma hos henne när vi firar jul ikväll. Ja, det kommer den verkligen. Den är ju jättefin. Det tycker jag med. Men nu måste jag skynda mig hem till farmor. Hej då vargen! Hej då Bamse! Och hälsa farmor från mig. Vad mysigt att få fira jul hemma hos farmor. Det skulle jag också vilja. Det är alltid så hemtrevligt hos henne. Jag får inte glömma att ta fram mina adventsljusstakar. Men det får jag göra efter att jag har städat färdigt. God jul ska vi göra la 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 la. Och gott nytt år. Och god jul varje. God jul. Vilket fint pepparkakshus. Har du bakat det själv? Tack. Ja, det har jag. Fast den är inte riktigt klar än. Jag har en vägg kvar att dekorera med glasyr och godis innan pepparkakshuset är helt färdigt. Åh, jag hoppas alla kommer tycka om det. Det kommer det säkert. Jag skulle också... Nu måste jag skynda mig hem så jag hinner bli färdig. Hej då! Jaha, okej. Hej då, lille skutt. Undrar om lille skutt också ska fira jul hos farmor. Åh, jag hade också velat ha ett pepparkakshus till julafton. Men det hinner jag nog inte baka nu. Jag har ju så mycket annat jag måste göra. Fast om jag pyntar min gran med bara några julgranskulor så kanske jag hinner med att baka ett pepparkakshus också. Men bara kanske. God dag, vargen. God dag, Skalman. Och god jul. Ja, just det. God jul. Vad är det där? Det här. Jo, det här är en julljuständarapparat. Oj! Jag tror att farmor kommer bli riktigt glad över att kunna använda den här nu till jul. Farmor? Ska du... Nej, nu måste jag fortsätta. Man får inte komma för sent till farmors julfirande. Adjö, vargen. Adjö. Skalman ska också fira jul hos farmor. Precis som Bamse och lille skutt. Men vem ska jag fira jul med? De senaste åren har jag alltid blivit hembjuden till någon. Men ingen har frågat mig i år. Jag har ju egentligen en gran jag borde pynta. Men jag har faktiskt ingen stor lust att klä den just nu. Det är inte roligt att vara ensam på julafton. När vargen sitter där hemma i sin ensamhet känner han plötsligt hur den gamla ensamma elakheten smyger sig fram. Jag får ha kul som förr. Som på den gamla goda tiden. Jag var en riktig tjuvvarg. Då slapp man i alla fall tråkigt på själva sin julafton. Och man kunde gå och göra lite som man själv ville. Just det. Jag har ju mitt diplom som jag fick när jag blev världsmästare i elakhet. Jag kommer ihåg när jag skrämde livet ur gamle bäverbild. Det var riktigt kul. Undrar om jag har kvar de gamla världsmästartakterna. Det var ju ett tag sedan. Jag gjorde något riktigt elakt. Man kanske skulle försöka skrämma gamla bäverbil igen. Skrämma sådär elakt som jag gjorde förr i tiden. Åh, det här blir skoj. Vargen gick med bestämda steg till gamle bäverbils hus för att pröva sina elaka världsmästartakter. Samtidigt hemma hos farmor var julförberedelserna i full gång.
farmor. Hej Bamse och god jul. God jul farmor. Hej farmor. God dag, god dag. Hej lille skutt, hej Skalman. Vad bra att ni är här. Jag skulle precis börja steka mina julköttbullar när jag kom på att jag inte hunnit julpynta här inne. Skulle ni kunna hjälpa mig? Ja visst, det är klart vi kan göra det. Underbart. Julpyntet ligger här i lådan. Jag ska bara gå in i köket och förbereda köttbullarna. Jag är strax tillbaka. Jag gör så farmor. Så sätter vi igång här inne så länge. Åh, jag kan knappt bärga mig. Jag älskar julen. Vad roligt det här ska bli. Hoppas bara att vi inte har glömt bort något nu mitt i alla julförberedelser. Nej då, det tror jag inte. Då ska vi se. Jag har införskaffat en ny adventsljusstake eftersom den gamla gick sönder. Och jag har bakat ett pepparkakshus som vi kan ställa på något fint ställe. Kanske här? Ja, det där blir ju jättebra. Hur går det för dig, Skalman? Det går bra. Vad är det där? Det är en juleljuständarapparat. En juleljus... vadå? En juleljuständarapparat. Den gör så att granens... Dags att sova middag. Men nej, Skalman. Inte nu. Vi har inte pyntat här inne än. Åh, typiskt. Det är klart att Skalman ska sova nu. Så där, då var förberedelserna klara. Hur går det för er här inne? Inte bra alls. Skalmans mat- och sovklocka ringde precis. Vad ska vi göra nu? Det finns nog inget vi kan göra. Ja, det gjorde vi minsann. Nu är vi nog redo för ett riktigt julfirande. Inget går upp mot en liten tupplur. Ska vi inte börja pynta snart? Men det var ju det vi gjorde precis. Skalman, om du fortsätter så här tar du nästan som vi bort hela julen. Men hörni, är vi färdiga nu? Är vi redo att fira jul? Ja, det är vi. Det är så fint. Tack ska ni ha för all hjälp. Det kunde inte ha blivit bättre pyntat. Men är det inte något som fattas? Fattas? Vadå? Jag vet inte riktigt. Det känns bara som om det är något som saknas. Jag håller med. Jag tycker också att det är något som saknas. Glömma något. Ytterst märkligt. Frågan är nu bara, vad är det vi har glömt? Kära hjärtanes, vargen är ju inte här. Var är han? Just det, vargen. Han borde väl vara här nu. Ja, det borde han verkligen. Vilken tid sa du att han skulle komma, lille skutt? Det var ju du som bjöd in honom hit. Va? Jag? Nej, jag har inte bjudit vargen. Jag trodde det var Skalman som skulle göra det. Nej, jag heller inte bjudit honom. Var det inte du, Bamse, som skulle bjuda vargen? Oj då, det har nog skett ett litet missförstånd. Ingen av oss verkar ha pratat med vargen om att vi skulle fira jul tillsammans. Vad dumt. Stackars vargen. Han måste nog undra varför vi inte har frågat honom i år. Vi som alltid brukar fira jul tillsammans. Det finns bara en sak att göra. Vi får helt enkelt gå hem till vargen och bjuda in honom tillsammans. Kom, så går vi. Vilken bra idé, Bamse. Går ni till vargen så stannar jag här och lagar färdigt mina julköttbullar. Bamse, lille skutt och Skalman gick till vargens kula för att förklara vad som hände.
Vargen som precis hade kommit hem från gamle Bäverbils hus var inte på så bra humör. Det där gick inte alls bra. Det var svårare än vad jag trodde. Den där gamla bävergubben hör inte vad man säger och då är det helt omöjligt att skrämmas. Om det ändå hade varit som förr i tiden. På den tiden kunde jag låsa upp vilket kassaskåp som helst. Och jag visste hur man blandade gift, hur man rörde ihop det allra bästa sömnmedlet och hur man blev riktigt ensam. Just det. Jag var ensam. Det var ju därför jag gjorde alla de där dumma sakerna. Nej, att bli världsmästare i elakhet igen är nog ingen bra idé. Men vad ska jag göra nu? Jag vill ju inte fira jul själv. Vad nu? Är någon som kommer hit? God jul, vargen! Oj! God jul! Alla trodde att någon annan hade bjudit dig på julafton. Och så var det ingen som hade gjort det. Men nu är vi i alla fall här. Vargen, vill du fira jul med oss? Jag trodde aldrig ni skulle fråga. Det är så klart att jag vill fira jul med er. Mina allra bästa vänner! Vad bra att allt löste sig till slut. Kom allihopa, så går vi hem till farmor och firar jul nu. Bamse, Lille Skutt, Skalman och Vargen gick tillbaka hem till farmor för att äntligen fira jul tillsammans. Farmor hade precis stekt färdigt sina julköttbullar och börjat duka upp inför julbordet. Det här kommer bli riktigt gott. Då ska vi se. Nu tror jag att allt är förberett och klart. Visst ja, vi får inte glömma att tända granen. Det får vi se till att göra innan vi börjar äta. Hej farmor! Nu är vi tillbaka. Hej Bamse, gick det bra? Ja visst, det gjorde det. Vargen blev väldigt glad när vi berättade hur det låg till. Hej farmor! Tack för att jag får fira jul med er. Det hade varit så ensamt om jag hade behövt fira själv. Men vargen, det är klart du får fira jul med oss. Ingen ska fira ensam. Och julen skulle inte vara densamma utan dig. Det vet du väl. Förresten, jag har ett specialuppdrag till dig vargen. Till mig? Precis. Skulle du möjligtvis vilja tända julgranen i år? Åh, får jag verkligen det? Det brukar ju alltid vara Bamse som tänder granen. Äsch, jag behöver inte tända någon gran. Det är klart att du ska få göra det, om du vill. Ja, det vill jag gärna. Men jag vet inte riktigt hur man gör. Det är enkelt. Du trycker bara på den här stora knappen och så tänds granen. Ja, det låter ju inte så svårt. Men då måste alla hjälpa till. Om vi tillsammans räknar till tre så trycker jag sen på knappen så får vi se om vi lyckas tända granen. Är ni beredda? Ett, två, tre! Och fick till slut vargen fira jul tillsammans med alla sina vänner. Och visst blev det en väldigt lyckad jul med köttbullar, pepparkaksljus och julgran. Men det viktigaste var ändå att vännerna fick fira jul med varandra. God jul! Ja, Bamse, starka det var Bamse. Men han tycker inte om att slåss. Under honom, farmors under honom, heter han för att bli stark för oss. Och kommer det en stöddig typ och ger en lite svaghet nytt, och laddar Bamse upp igen med under honom igen. Ja, Bamse, snälla se vår Bamse. Fritt blir den som har en sådan vän. Hej då! Hej då allihopa! Kul att ni kom! Adjö på er! Hoppas ni får en fin jul!